än vad du var också. Så där bra Freja. Åh Tyra, bra. Du vad duktig du är. Jag har varit här nu, då har jag varit jättestolt över dig. Vi filmar här så vi kan visa för farmor och farfar och mormor och morfar. Så. Och Julia kommer bli skitimpad ju. Är det Djurgårdens nya stjärn? Så där. Bra Freja. Och så tittar du på pappa igen då. Så.